bästa med Stjärnfemman har varit att kunna kombinera skola med ett häftigt arbete. Jag har lärt mig massor. Jag har framförallt lärt mig mycket om mig själv, hur jag jobbar i projekt och vilken roll jag tar. Men också vilka möjligheter det finns inom landstinget Blekinge. Ja, jag tycker att jag har bidragit som student och ny på landstinget med nya tankar och ett sätt som har påverkat med positiv utveckling. Det som jag har lärt mig här är bland annat om verksamheten på landstinget, hur en arbetsdag kan fungera. Och sen så också själva stämningen här har varit väldigt viktig eftersom man har känt att man får bra feedback och andra bryr sig om. Jag hoppas att jag har bidragit till landstingets utveckling genom att starta diskussioner och tankar och idéer. Jag tycker jag har bidragit med ett nytt perspektiv på mitt område med nya idéer och en vilja till att effektivisera verksamheten. Jag har toppenkollegor, jag har aldrig känt mig mer välkommen på en arbetsplats och alla hjälps åt och värnar verkligen om att det ska det bästa resultatet. Det känns som att alla jag har presenterat mina idéer för har tagit in vad jag säger och sätter det i sitt sammanhang för att försöka hitta nya förbättringsområden. Och jag kommer ju från, aldrig varit inne i sjukhusvärlden eller i landstingsvärlden innan, så jag ser ju på saker på ett annat sätt. Det allra bästa med Stjärnfemman har varit att vara del av det här sammanhanget i arbetslivet redan nu under studietiden. Att man har fått komma hit liksom under en längre tid. Får man en kontinuitet och känner sig verkligen som en del av det här yrkeslivssammanhanget som vi faktiskt ska in i. Jag har lärt mig väldigt många saker och det som jag främst kommer bära med mig är nog faktiskt en större självsäkerhet i min yrkesroll. Det som har varit bäst tycker jag är att man har varit med och fått göra så otroligt många olika delar. Man har bland annat fått vara med i studiebesök där man fått se hur landstinget fungerar. Man har gjort temadagar där väldigt bra föreläsare har varit och pratat om ledarskap och karriär exempelvis. Och dessutom att man har fått jobba vid sidan av studierna helt enkelt så att man får mer arbetslivserfarenhet. Jag har trivts jättebra. Det har varit jättemånga fina människor på avdelningen och min mentor, min handledare har varit underbar. Främsta fördelen med det som jag ser det är ju att vår verksamhet blir synliggjord. Vi har ju en mängd olika yrken och vi kommer att ha stora så att säga, utmaningar att bemanna de här tjänsterna. Så att visa den verksamheten vi har, det är det främsta jag ser.